Hej! Här sitter jag med ett paket. Ni har kommit till Crazymix, min kanal. Och jag tänker göra en tyghaul från Olssons tyg och stuvar. Inte sponsrat alls. Kul format paket. Om du undrar vad det här är, så är det mönsterpapper. Jag har använt smörgåspapper innan, men det funkar inte. Det är liksom för smått. Jag hade de här. Bra deal på Olssons. Lite annorlunda, men det är matta. Jag tänkte att det ska ligga framför diskbänken eller spisen. Jag får så ont i fötterna när jag står vid spisen en längre stund när jag ska göra typ grytor eller köttbullar eller någonting. Vi har väldigt hårt golv, så jag tänkte att den här kanske hjälper. Hittar du söta knappar? Med en delfin så står det splash. Jag köpte 4. Oj. Jag vet inte vad jag ska ha dem till, men den här har jag talat så mycket om, en fyficus. Jag har aldrig begripet vad det är för någonting, men tydligen är det bra när man ska lägga till sömnsmån och sånt där. Jag är ganska ny på sy. Och jag har ett gediget tyglager. Ni ser inte så här mycket bakom mig, men här bakom står den kallaxhyllan. Med 8 fack, 6 fack eller lådor i. De är fulla med tyg. Sen har jag en bokhylla bakom där. Liknande bildbokhylla. Också. De 2 översta är fulla med tyg. Sen har jag 2 sittpuffar med förvaring. Där finns det också tyg. Delvis kläder som jag har hål i. Eller har fläckar som inte går bort, så de ska återanvändas till något annat. Sen har jag en byrå med 4 stora lådor, en mast från Ikea. Som är proppfull med tyg. Så jag har att sy av. Och ändå har jag beställt mer. Just det här är inte trikona, det är bomullstyg. Ja. Lila med katten. Tanken att den och blå med samma. Ska jag göra pyjamas till mina barn? De har absolut inga, och jag tycker jag hittar inga bra heller. Jag tänkte testa att sy, men nu måste jag veta att jag hittat ett mönster som är på bomullstyg. Jag syr mest i trikås med stretch.
Jag gillar ju inte rosa, men... kunde inte motstå det. Jag köpte en meter. Tanken är att en del av den här i alla fall ska göra en liten babyfilt till min kompis som kommer få en dotter i början på december. Minky kallas det här. Ett mjukt tyg. Jag vet inte om det syns så bra där. Hålla fram. Det är små elefanter. Det är rätt vanligt att ha, göra babyfiltar på och sånt där. Jag vet inte riktigt vad när jag ska använda det här, men jag gillar Minky. Så är det någon som har en minketyg de inte vill använda, som de vill skänka till mig, så blir jag jätteglad. Sabla dyrtyg. Här är en likadan, fast i typ mint. Också elefanter, så är det några stjärnor på. Där. Det är summan är lejon. Och samma i blått. Vi är säkert några babyfiltar. Men jag har även tänkt att göra små... elefanter eller så av babykläder som har blivit fulla med fläckar som inte går att tvätta bort. Ofta är det som är tyvärr. För oss har det varit att ersättningen som de har druckit har gjort att de fått fläckar. Då tänker jag använda tyget till att göra en elefant eller något annat gosedjur eller någonting. Här är ett exemplar som inte går att användas. Tyvärr. Den är gul här uppe så det går inte att sälja. Men här tänkte jag klippa ut figuren. Kan man alltid sy på något annat. Så får man se vad man gör av resten av tygerna sen. Där står 0 till 1 månad. Så jag skulle väl gissa på att det här skulle vara typ en storlek 50. Jag får små barn så det minsta mina normala barn har haft så är det 44. Men jag har fått en prematurbebis. Den första dottern jag fick som bor hos min pappa. Där blev första plagget i storlek 38. De behöver inte så mycket kläder i början därför de måste ligga nakna. På i kuvöser och sen värmebäddar och får inte ha för mycket kläder för då kan de svettas ihjäl. Så jag har fullt med babykläder som inte kan användas, som jag ska återanvända. Och det kommer jag även göra med lakan och örngott och sånt där som har blivit gult eller man vill testa någonting. Vi har bestämt så i vår familj att vi ska inte ha några påslakan som innehåller mycket vitt. För det blir så gult på en gång. Och det är inte så snyggt. Så vi tänkte att vi ska ha färgade
sängkläder istället. Så. Det här är min andra tyghål. Jag kommer göra fler håls, dock inte, hoppningsvis inte för mycket tyghåls i alla fall. Men jag har lite från andra svenska butiker. Närmaste just nu är en från varuhus 1. Det är en ganska liten hål. Men alla håls är värda att titta på. Prenumerera på min kanal så får ni se vad jag gör. Jag kommer försöka vara lite mer frekvent, men oftast blir det att jag får spela in videos när barnen sover. Alltså vid kvällstid. Och nu är det höst. Ute blåser det storm ute. Så det märks att hösten är på väg. Det kommer vara någon varm dag nästa vecka. Som det ser ut just nu, men vi får väl se. Jag hoppas ni tittar in på min kanal snart igen. Hej då!